Stenen som blev snäll. Det var en gång en sten som hette Bert. Han var alltid arg, aldrig glad. En gång när Bert var ute och gick så frågade solen: varför är du så arg? Då frågade Sten: för att jag har ingen att leka med. Just då kom stenen Sten. Hej, vill du leka? Frågade han Bert. Nej, det vill jag inte. Okej. Eller jo, sa Bert. Okej, kom. Så lekte de hela dagen och hela kvällen och hela natten. Och då blev de bästa vänner. Bästa vänner för alltid. Snipp, snapp, slut, så var denna sagan slut.